välkomna till den här introduktionsfilmen till vad man kan göra med LittleBits. Och den här gången ska vi titta på någonting riktigt fint som Nils har byggt. Så ja. Vad är det? Jag har den här hästvagn från någon form av Lego. Som jag inte gör det så mycket. Och så då tänkte jag, jag kan nog lägga till lite LittleBits så att den faktiskt kör på sig själv. Så tar vi bort hästen. Och så har vi en batteri. En ljussensor och en som kallad fork på engelska. Mm. En tredelare kan man säga. Och fyra motorer med en liten bit av kartong. Och nu och när vi sätter igång den så kör den framåt. Liksom om den skulle ha fyra hästar. Men nu är det elektroniska hästar. Och så har jag lagt till den här sensor. Så när det blir mörkt så stannar det. Mm-hmm. Stänger man av hästkraften där? Ja, precis. Ah. Vilken fin grej. Så, sådana saker kan man bygga med LittleBits.